Klart. Ett. Två. Kör. Galopp en bit ner har vi för sex för en rison. Öppnar snabbast från startfållan. Det gör tre Pastor Lucas. Följs av ett Junius Tai. Galopp för två Diola. Sedan tredje nio Sobi Star. Utvändigt läge fem Burn Down the Mission. Men det är tre Pastor Lucas som har tagit den om ledningen. Galopp hade vi även för 11 Nightgi. Ur svängen strax ny ledare då, fem Bönden on the Mission tar över upp till de första 500 km tiden 17,6. Andra då, tre Pastor Lucas, tredje ett Junius Tai. Först i andra spår fyra The Special Man F. Bra med där bakom 12 Siri Keat, tredje ytter 7 UC Gasolina. Utvändigt som 4 11 Nightgi med där på innen 9 Sobi Star. Herman Tvet 5 Burn Down the Mission kommer upp till varvning. Kilometertiden den är en 19. Anför här med ett drygt varv till mål. Tittar vi en bit in i fältet på innerspår. 8 Kung Rossi. Avslutar gör 10 Otis Star. 2 Diola. Galopp för 1 Junius Tai. 5 Burn Down the Mission. Dryg längd till utvändige. 4 The Special Man F. Paret bakom 3 Pastor Lucas. 12 Siri Keat. De är nu ute på långsidan, 12 Sirikit, provar längre ut i banan, par längre fram, fortsatt till ledande 5 Burn Down the Mission. Upp som andra, 12 Sirikit. Jag har ekipagen med 500 meter till mål, 5 Burn Down the Mission, 12 Sirikit utvändigt där bakom, återkommande 11 Nightgi. Just nu tredje. Samtidigt som 12 Siri Keat Mohanda har ett litet övertag på invändige 5 Burn Down the Mission, tredje 11 Nightgi. Nu är de här vid upploppets början, 5 Burn Down the Mission, Siri Keat, Nightgi längre ut i banan. 5 Burn Down the Mission, Siri Keat, 11 Nightgi. 12 Siri Keat eller 11 Nightgi, mållinjen närmar sig, det är 11 Nightgi.